som... Jaha. Jag vet inte. Jag har inte varit så himla viktigt för mig sen med boxar eller någonting. Ibrahim Baylan, samordnings- och energiminister. Jag har varit ute mest hela tiden skulle jag säga. Det var en väldigt rolig fråga. Jag kommer inte ihåg att det var någon som reagerade särskilt mycket. Jag heter Maria Johansson och jag är ordförande för Lika Unika. Jag hade min första pojkvän när jag gick i trean. Ja. Jag heter Åsa Englund och jag bor här i Visby. Nu kanske? Jag heter Hans Linde, jag är förbundsordförande för RFSU. Jag kom ut första gången när jag var 16, men sen dess har jag behövt komma ut, om inte varje dag, så gång på gång på gång i alla fall. Jag heter Jessica Carragher-Wallen och jag kommer från PVC. Ut ur huset kommer jag i morse. Ut annars har jag nog inte kommit, och det vet jag inte heller om jag kommer att göra. Jag heter Nils Åberg och kommer från Västerås. Ja, jag tog ställning för allas lika rätt och för homosexuellas plats i kyrkan 1982 när jag började läsa teologi i Uppsala. Jag heter Maher och jag kommer från Syrien. Jag bor på Gotland. Vi kommer ut när det blir bra. 00. När det blir bra. När du är säker här i livet. Glädjande, när kom du ut? När det blir bra. Jag kom ut när min mamma...